Jag sitter här för att visa på hur lång tid en bilist i Göteborg spenderar i bilkö varje år. Och det är ju då 66 timmar. Så att jag kommer sitta här i 66 timmar för att försöka känna efter hur mycket tid det faktiskt är. Jag hoppas att jag kan väcka kanske lite intresse och samtal och debatt och sådär om hur vi kan komma fram till smidigare transportlösningar och hur vi kan bättre ta tillvara på den tiden som vi sitter fast i bilkö och hur vi kan göra staden mer framkomlig för alla, både bilister och fotgängare och cyklister och... Det finns ju klassiska enkla knep, man kan dela bil i vissa fall. Just nu är det kanske svårt med pandemin, men det går att dela bil. Man kan åka kollektivtrafik, vi har jättefin kollektivtrafik i den här stan och i andra städer. Och man kan göra det lättare att ta sig fram på cykel och elsparkcyklar och till fots. Det är ganska svårt faktiskt att cykla i den här stan. Det finns cykelbanor som bara tar slut mitt i... ingenstans eller på något stort busstorg där man inte får vara och liksom det tar lång tid att ta sig över stan även med cykel faktiskt. Nu har du suttit ungefär i 6 timmar här. Hur känns det än så länge? Det känns ganska bra. Jag var lite stel där kring lunch men nu börjar de mjukna upp igen. Och... Men du kommer inte lämna bilen alls eller hur funkar det? Jag får faktiskt... jag kommer kunna gå på toaletten. Det kommer jag kunna göra. Och... I samband med det så passar jag på att sträcka benen lite grann känner jag för att det kommer behövas. Men annars ska jag sitta.